This is Raw, the foundation for all ambitious craftsmen. It's a quality seal of approval. Huge range of timber products. Look for the orange logo. Vi ska gå vidare till Dragan. Yes. En historia som heter Dragan fick en p-bot. Ja, men det var ju då, nu pratar vi om 2005, 4-5 där någonstans. Så bodde jag i Bandhagen då. Och då var det en kille som bodde i närheten. Han jobbade åt min pappa då samtidigt. Men jag var då just det. Projektledare. Den jobbiga tiden. Precis, jobbiga tiden. Värsta tiden. Och så var det helt plötsligt så går jag ut. För att han brukar alltid stå där utanför. För att han var jättenära. Så han kommer lite innan mig. Mm. Och då går vi till bilen, sätter oss och åker till jobbet. Och så ser jag på väg mot bilen, så ser jag en gul lapp. Alltså fram på vindrutan. Mm. Och så kollar jag, fan, har jag fått böter? Där brukar jag alltid stå. Jag får ju nästan aldrig, där får man stå. Och så kommer när jag kommer lite närmare in ser jag det vanliga lapp. Och så på den står det så här, ja, Dragan, tyvärr du, jag var tvungen att åka till Bosnien. Min mamma har gått bort. Jag får inte skratta åt. Ring mig, precis, det är ingenting att skratta om. Och bla bla bla. Så åker han bort och sen, vad heter det? 7-8 dagar efteråt kommer han tillbaka. Kommer han tillbaka och så, du vet, alla vi på jobbet bara kommer fram och beklagar sorgen och du vet så här, vad har hänt? Och då berättar han, hon har gått bort helt plötsligt och okej, vi fortsatte jobba. Jobba kanske ett år efteråt. Så kommer en kille som känner honom och så pratar de två och jag står lite bredvid och gör min grej. Och så berättar han, men jag har ju skickat massor med pengar till mamma. Och så vänder han sig mot mig. Du vet så här, och tittar på mig. Aha, nej, men det är min mormor. Jag kallar även henne för mamma. Och då misstänkte jag, fan alltså, det stämmer nog. Det stämmer inget, du vet så här. Så på väg hem, då åkte jag med hans kompis tillbaks. Tillbaks och frågade, fan vad konstigt, du vet så här. Han bara, vad är det? Då berättade jag hela historien att hans mamma har gått bort. Han bara, vad pratar du om? Jag var för någon vecka sedan med hans mamma. Hon jobbar på en grillkiosk. Fortfarande hon lever. Och då inser vi, för att vi hade jättemycket att göra, han hade ingen semester. Och hans dåvarande tjej åkte ner till, jag kommer inte ihåg om det var Kroatien eller någonstans, åkte på semester. Och han visste inte hur han kan åka, så han ljög hela grejen. Men också skriva på en gul lapp som precis, det är det vi... Det är 2004-2005. Det var jättepopulärt. Alla hade telefoner. Ja. Nej, han skrev lapp och så stack han, du vet, så här. Tänkte alltså vilka historier man kan hitta på helt. Men frågade han sen någon gång? Nej, alltså det var så jättemärkligt hela situationen. För speciellt för att han insåg ju också när han berättade den här för honom. Du vet, så vände han sig mot mig och jag står och tittar och det var ju det är en sån här konstig situation. Han måste ha haft panik då. Precis, till och med jag var till exempel. Jag låtsades inte att höra det. Det är en millisekund när man kan se någons ansikte att de precis. Och han försäger bara, sig. Och han bara helt plötsligt, ja, men det var min mormor. Det är henne jag skickade. Jag brukar kalla även henne för mamma. Men också jobbigt att ljuga om att ens mamma är död. Så man måste hela tiden gå och tänka på det, va? Just det. Ja. Men han hade ju lite dålig relation något med mamma. Det var inte så jätteofta de... Jag gillar ändå fyndigheten genom att lägga en gul lapp med ett meddelande på. Det ska jag börja göra, ja, liksom, precis, när jag vill någon. Stäng av telefonen. Sen hela semestern utan telefon. Bara ta bort det, då så är det lugnt.